Pool House. Den går i G. Den bästa tonarten. Så typ hela gitarrkompet genom hela låten är bara G till E-moll 7 till A-moll på femte bandet till D7. Sen så gör han lite hammer-ons på typ femte bandet på G, så det går sen E-moll 7 med en hammer-on på tionde bandet. Till A-moll 7 och sen D7 och sen spelar han sjätte bandet på E-strängen. Men det är rhythm guitar, så det är i verserna spelar lead-gitarren, spelar egentligen med en slide tror jag, men det är så här låter det. Och det går typ genom hela verserna. Så jag har bara massa reverb och sen lite overdrive och sen rullar jag bara baktonen lite och jag har på neck pickup. Så då är det 4, allt spelas på G, B och E-strängen, så då är det 4-3-3, bara en typ G-dur triad. Och sen slider den upp till 12:e bandet på G, B och E-strängen. Men innan man gör den sliden så spelar man 3:e bandet på G-strängen. Och sen innan sliden 3:e bandet. Och sen slider man bara den positionen till 5:e bandet. Till 8:e bandet. Så då blir det så här. På G till E till A. Oj. Och sen till D7. Jag har en liten loop också som jag gjort, så då låter det så här i mixen. Sen så innan refrängen så gör rhythmgitarren så här. Och sen innan E-mollet, då kommer leadgitarren in och då låter det så här. Det är bara i Guds gåva till mänskligheten, typ allt i E-pentan. Så det börjar med på A-strängen 12, hammer-on till 14, 12 på D-strängen till 14 på D-strängen. Sen
12-14 på D-sträng. 12 på G-strängen. Och så bend till 16. Ja, 16 på G-strängen. Bänd upp till 16 på G-strängen. Och sen tar man ner den. Det är en ganska långsam bänd. Och sen 12 igen på G-strängen. Och sen en hammer-on till 14. Och sen en bänd på 14:e bandet på D-strängen till 16:e. Så det är liksom första svängen av refrängen. Sen andra vända på refrängen är det nästan samma, men det är en liten variation. Så då är det... kör man 12-14 på A-strängen och sen landar man på 14 på D-strängen. Så sen kör man D igen. 12-14 på D-strängen till den här bend upp till 16:e bandet, men sen tar man lillfingret på 15:e bandet på B-strängen. Så det blir... Oj. Och sen gör man det här igen. Så... G-strängen 14:e bandet. Innan man tar ner bänden så tar man 15:e bandet på B-strängen, tar ner bänden. 12:e bandet på G-strängen. Hammer on till 14:e bandet på G-strängen och sen bänd på D-strängen 14:e bandet. Jag förklarar inte så bra, men jag tror du kan lista ut det. Så om man tar båda de delarna så blir det... slide-delen i verserna. Okej, jag kan ta den där refräng-delen med loopen. Kanske det är lite lättare att sätta den i sammanhang.
spelas i den första och tredje refrängen. Men i andra refrängen så kör den, då är den lite rockigare, då är det lite mer typ overdrive. Och då spelar den bara, då går det så här. Oj jävlar vad pruttigt det lät. Spelas på låga E-strängen. Det är bara tredje bandet, femte bandet till sjunde bandet, tillbaks till femte bandet, upp till tolfte bandet, tionde bandet, sjunde bandet till femte bandet. Så tillsammans med låten blir det typ så här. Typ ett gitarrsolo. Gilla och kommentera om ni vill ha gitarrsolo. Vi kanske kan ta det på torsdag. Ja. Okej, okay, så om vi ska sammanfatta det vi har lärt oss idag. Så har vi vad leadgitarren spelar i den här låten. Så är det den här slide-delen. Den spelas typ genom hela verserna, båda verserna också. Och sen går den in till de här pentalicken. Hoppas du lyckas lista ut dem. Men du kan ju också, jag spelar väl inte exakt likadant varenda gång, men det är väl en bra blueprint. Och sen går man från de här pentalicken i refrängen tillbaka till den här slide-delen. Och sen i andra refrängen. Så typ, du kan ju ta en oktav så här om man vill vara lite extra cool. Ja, den går så genom andra refrängen. Sen kommer det där, sen kommer gitarrsolot, vilket jag vet inte, vi kan ta det på torsdag om du inte är ivrig och lär dig det. Ja, och sen går det, efter gitarrsolot så kommer refrängen igen, och då är det den här, då är det typ samma pentalick. Ja, det var allt. Gilla, kommentera.